men Alex, titta här. Mm. Mina kläder. Ja, jättesnyggt. Ja. Det är jättesnyggt. Ja. Nej, men det ser ju för jävligt ut, det ser du väl? Det är ju jätte, ja, men det är ju jätte, det är för trångt. Allting är för trångt. Ja, det är, skjortan kanske är lite trång. Jag ska på en provfilmning imorgon, så jag vill gärna också känna mig lite... Ja, men det är ju skitkul ju. Ska du provfilma? Det är ju både Noomi Rapace och Tuva Novotny ska ju prova filmen. Jaha, okej. Okay. De är ju jättedeffade. Tuva blev ju till och med snyggare när hon hade fått barn. Ja, men... Inte så här som en badbalja. Ja, men snälla, och du är ju mycket snyggare än Tuva Novotny i alla fall. Ja, men det är du. Du behöver inte ljuga, vet du, älskling. Jag gör inte det. Jag tycker du är det. Du är... Jag gillar att du inte är så här... knotig och liksom... deffad. Du är ju mycket mer så här avslappnad liksom och vanlig. Vanlig? Och du är jättefin i färger och blommigt och sådär. Tack så mycket. Inte så deffad, inte så pinnig. Det... Du klär i blommigt, du är väldigt vanlig. Förlåt. Jag kan ju lika gärna döpa mig till Ballongbritt och så kan jag börja göra reklamfilm för Hemtext. Åh, här bor vi då. Oj, titta, välkomna ska ni vara. Älsklingen, har ni sett vilken som har kommit? Du säger hej. Stannar du där då? Jag kan ta in väskorna här. Okay. Ursäkta, du, har du möjlighet, tror du, Viktor, att du... vi har precis slipat golven. Har du möjlighet, tror du, att ta av dem där? Jaha. Nej, men jag behåller dem ju väldigt gärna på. Men du kanske har något drickbart att bjussa på? Nej, nej. Nej! Fan, vi har glömt att köpa inredning, Anna. Vi har ju... De jävlarna har ju bara sålt ett hölje här. Va? Vad fan är... Vi har inte köpt något innanmäte till garderoben. Vi har inte. Du har inte. Det var du som skulle köpa det, Alex. Det är klokt. Vem köper en garderob och som inte vill ha ett innanmäte? Det är väl ingen, för fan. Vad är liksom vitsen med det? Nästa gång vi kommer till IKEA får man väl fan en yxa i handen och en såg eller något skit. Får man åka ner ut i skogen själv och såga ner skiten? Fan, nu måste jag åka tillbaka till det jävla helvetes jävla skits IKEA. Det är väl inte hela världen, Alex? Jo, det är det. Hallå? Tjena, det är Fredde. Du, har du kräftskiveprylar? Va? Glömde du ha kräftskiva i augusti, eller? Liksom, varför? Ja, men det är min kusin och hennes man. De är utlandssvenskar. Det spelar ingen roll om det är oktober. Är de i Sverige vill de ha kräftskiva. Det här har ju julsaker också. Ja, men skulle Kastan du inte ha kräftskiva, hur ska du ha det? Får vi bestämma. Nej, men då vill jag ha julkräftskiva med midsommarkombo. Vad är det för kusin du har? Ja, hon är ju helt okej, men han är ju lite... Lite vadå? Ja, men du vet, han kommer in till oss med leriga skor och sätter sig i soffan så får hon bära upp alla väskor. Det var ju sympatiskt. Vill du ha den här också? Ja, den vill jag också ha. Ja. Tydligen flyttar man inte bara utomlands när man blir utlandssvensk. Man flyttar också 100 år tillbaka i tiden. Han sitter där som en jävla sultan och dricker öl och klagar på sin jävla huvudvärk. Är han sjuk eller? Ja, jag vet inte. Tydligen så har han någonting som inte är bra. Du vet hur det är när någon är lite sjuk. Då får man inte kritisera den personen. Nej. Det är därför Anders Lundin fortfarande är programledare för Allsång på Skansen. Va? Jo, men han har tydligen något hjärtfel. Så att ledningen har tagit ett principbeslut på SVT att ingen får kritisera honom. Han får vara hur dålig som helst. Och det här vet du eller? Ja, jag läste det på Flashback. Jaha, ja, men då är det ju sant. Själv då? Nej, det är jobbigt. Jag måste ut till IKEA igen och komplettera. Jag är så jävla trött på det. Jag har glömt att köpa en grej till garderoben där. Så att det... Klassiker. En IKEA-möbel blir ju aldrig helt färdig. Det ingår i deras affärsidé att det ska saknas. Ingår i deras affärsidé att man ska vara missnöjd som kund? Ja, de kör ett heroinupplägg. Ja, okej. Okay. Jo, men du ska alltid känna ett sug och åka tillbaka till IKEA. Varje gång du ser den här garderoben kommer du tänka, ja just det, jag måste till IKEA igen. Jag måste tillbaka till IKEA. Verkligen. Hörru du, jag kilar nu. Du kan säga åt Mickan och skynda sig på där. Absolut. Du! Kotten! God jul på det. God jul. Ja. Vad tror du om den här? Shit. Lite sådär. Här kommer jag lite grann. Eller? Ja. Kan det vara någonting? Jag ska vara ärlig mot dig nu, Anna. Det känns lite som om du har inte valt någon linje. Liksom. Det är lite så man känner. Man känner sig lite